Hej, mitt namn är Alice Berntsson och jag är projektledare för idrottsskolan som Västmanlands parasportförbund driver. Alice är en ung kvinna som sitter i en soffa. Hon har långt brunt hår och träningskläder. I filmen visas klipp från när barn testar olika idrotter. Idrottsskolan är en aktivitet där barn och unga med synnedsättning får möjlighet att prova på olika idrotter. Och själva syftet med den här aktiviteten är väl att sänka trösklarna in i föreningslivet och göra det lättillgängligt att prova på olika idrotter. Så genom idrottsskolan så finns det möjlighet att prova på för att hitta den idrotten som just man själv tycker är rolig. Vi provar på massa olika idrotter. Vi har kört friidrott, judo, five-a-side, goalball. Och idag har vi fått testa på hemmaträning tillsammans med projektet Träningspasset. Det är mycket tack vare att prova på olika idrotter, tror jag, som man hittar det man själv brinner för och tycker är roligt. Det är inte alltid som man liksom fastnar på direkten, utan det krävs att man provar olika. Och jag ser verkligen att idrottsskolan utgör ett sammanhang där man kan vara med på sina villkor och där vi kan pröva och ompröva tillsammans och utvecklas i en liten grupp. Vad kan jag göra om det inte finns en idrottsskola i mitt parasportdistrikt? Ofta är man inte ensam om att leta efter en idrott, utan det finns säkert fler barn och unga där du bor som också är intresserade av att börja idrotta. Så kontakta liksom det distriktet som finns där du bor och säg att du är sugen på att starta upp något i form av en idrottsskola, så finns det säkert möjligheten till att göra det.